Du läste Iliaden och Odysseen som 12-åring. Vilken 12-åring gör det? En 12-åring utan kompisar som är ganska nördig, helt uppenbart. Faktiskt. Sen tror jag också att det var för att jag var listig nog för att jag ville säga att jag hade läst de här böckerna. Men Odysseen gillade jag inte speciellt mycket. Men Iliaden, om man då hoppar över den här tråkiga uppräkningen på vilka som är med på båten, är faktiskt riktigt, riktigt bra. Det tycker jag fortfarande. P3 Text. Jag hör inte. P3 Text med Daniel Bojasioglu.